Sikkert stelle, va? Det er ikke større enn fjellet. Eva, du får posen. Dvergsmauser posen. Så han fikk gräs på sig för att han rullade runt. Mm. Hur den var. Hej! Svansen, den går. Jag måste hämta min mobil. Eller jag måste ladda min mobil. Det är en bra bild. Kan du hålla fast den? Nej, jag filmar. Pugg! Pugg! Hej! Kom! Hej! Du ser att du är duktig kille! Du är duktig kille! Åh, vilken duktig kille! Ja, du har vi ju hemma redan. Ja, han bor ju här. Mm. Oj, vad är det fråga? Det är den. Det var väl en fluga, hoppas jag. Nej, det var ett litet ett sånt där. Det visar. Det finns kvar. Han flyger. Det är som en detektiv.